Hej och välkomna. Idag ska vi ta oss en titt på Fredrikstad. Fredrikstad grundades 1567 av kung Fredrik den andre. Det är det namnet Fredrikstad. Och i kommunen bor ungefär 71 900 människor. Nu kommer ett klockspel att spelas under cirka en minut. Dessa färjor tar er runt på Glomma till olika destinationer i Fredrikstad. Det är dessutom gratis att åka med färjorna.
här har vi en liten minnesmärke över det som dog under kriget mellan 1939 och 45. Den här kyrkan heter Glemmens kyrka och den byggdes ursprungligen 1853. Den brann tyvärr 1944, men byggdes upp igen. Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen och tumma upp och prenumerera, så ses vi nästa gång. Hej!